Hej och välkommen till mitt fucking hem. Välkommen. Här brukar vi sitta och äta, här kan vi spela lite kruer. Oh my god, vad roligt spel. Och här ligger mina kompisar. Efter en redig kväll, efter en riktigt fet kväll. Och här ligger min bästa kompis. Vad roligt vi har. Här ligger en annan. Absolut vodka han uppe. Vad gott. Och här blir spela lite spel. Bästa skärmen. Och här brukar jag lite weed plants. Här är min dator, här är min dator. Ursäkta, är du bra med så här bio och sånt? Nej. Jag ska köpa till min flickvän. Alltså jag vet inte. Det är så här, jag vill ju ge henne någonting så här nice till julpresent. Så jag tänker det här är bra, men alltså de är så här, jag vill inte göra så här ledsen, men alltså de är så här hängiga och sånt. Men jag vet inte, alltså du måste veta storleken. Det står här. Alltså de är ju stora, men de är hängiga. Ja, men jag liksom 75 är vad man är runt. Ja. Ungefär som, ja, hon är ganska tjock. Som du då. Ja, hon kanske... Hon är hyfsat små och stora bröst. Ja, kanske 100 plus. Så hon är ganska stor. Ja. Runt midjan. Ja. Om vi säger så. Då får du ta 80 kanske. 80? Ja. Okej. Okay. Men man behöver inte några speciella typ inlägg. Nej, det är samma. Det är bra. Okej. Okay. Gör det? Okej. Okay. Men har du köpt någonting till din? Hej. Ja, han vill igen. Ja. Ja, ja, alltså jag ska säga köpa present till min flickvän. Ja. Och så jag tänkte så här, hon kanske blir glad. Men jag vet inte vad man behöver när man så här, för de är rätt hängiga. Jag vet inte om man... Men alltså om hon ska ju inte ha någon kudde i om hon har stora bröst. Då blir det att ordet. Ja, hon är ganska tjock. Men jag vet inte hur jag är ledsen att säga det. Men jag vill bara köpa någonting som passar henne. Ja. Kanske jag behöver större. Jag vet inte det. Precis. Ja, det gör vi. Du får nog hjälpa den här killen. Jag ska hjälpa den här killen. Han känner sig lite... Ja, jag måste köpa en present till min flickvän. Kul. Ja. Men, bikini. Är det en bikini? Ja, det är faktiskt en bikini. Annars köper du presentkort. Har jag. Så du får köpa. Men det, då blir ingen julpresent. Nej, det är sant. Kan du bara komma med något? Ja. Men ska vi gå och kika? Är det en BH du är på jakt efter? Jag tror det var en BH. Ja, det är faktiskt en bikini. Jaha. Karin hjälper dig, hon är grym. Okej. Okay. Ja. Lycka till. Ja, tack. Var det något svart du ville... Alltså, svart, jag vet inte, någonting snyggt så här. Vad tycker du är snyggt? Jag tror det är för liten, hon är ganska stor. Okay. Jag säger så. Har du något, vet du vad något roligt? Alltså hon är 100 plus, om man säger så. Alltså... Men, har du något hum om... Nej, alltså... Så här liksom... Vad ska man säga? Jag kan inte sånt. Nej, för det är så... Det är så individuellt med BH. Vadå? Alltså, det finns
det är liksom, först så ska man veta hur långt det är runt om, så ska man veta kukstorleken. Så aha, alla BHR heter liksom någonting. Ja. Omkrets och sen så kupa. Men finns det ingen large? Typ nej. Big? Nej, alltså det skulle big vara... Big black, big, jag vet inte. Ja men exakt, såna här... Tjockis BH eller något? Ja. Nej, jag vet inte. Det är frågan, vad vi ska... De är redigt stora. Är den för stor ut? Ja, finns det större? Och herre Jesus. Ja, jag vet inte riktigt. Nej, du vet, det här är en djungel. Ja, hon är också en djungel. Jag vet inte riktigt. Men, eller ska man köpa presentkort kanske blir gladare. Medium large. Jag tror inte de passar. Den är för liten, va? Ja. Oh. Men ett presentkort. Vad kan man köpa det? Då kan man köpa något som passar i alla fall. Ja. Skulle du kunna köpa nattvin eller någonting annars? Ja. Om du vill ge någonting. Om inte bara ja, jag vet inte. Jag vet inte. Jag gillar henne. Jag gillar inte hon så mycket. Ja, jag kanske ger slut ändå. Ja, tack ändå. Jag vet inte. Vi får se. Hej då. Making moves like I took your pawns. Just spit the truth and I'm up and gone. Yeah. Vilken kväll alltså. Jag gärna. Grabbar. Mm. Nej. Varför? Därför. Och så häng tillbaka den utifrån hennes familj. Okej. Den vill jag ha. Den vill jag ha. Hej, fan, den vill jag ha. Hej, vad är det? Legit, alltså, legit. Cash so I can get back to people who pay me the time. They tell me that time equals money, so I keep on saving and I'll never run out of mine. I'm doing what I gotta do when I fell in love with the chase. Now every day I wake up with a couple thousand plays. Jävlar. Men vad tycker du om turneringarna? Vilket hey, favoritlag? Nytt eller förnät? Ey, oh my gosh, fest drama! Ey, du kan se kolla på min video. Ey, vad tycker du? Den är nice. Clownman, tror jag. Ey, men vi höjer lite. Tack så fan. Okej, så på Dreamhack så blir väldigt många trötta. Och vi ska se här. Vad tjena allesammans, välkommen till en helt ny Minecraft-video. Tjena allesammans, välkommen till en helt ny Minecraft-video. Vi blev precis utslängda ifrån Ikea. Och
ja, klockan är just nu runt 6-7 tiden, så vi tänker att vi drar hem, men det vart nice. Ja, vi har gjort lite pranks och lite grejer. Hoppas ni tycker om videon. Lämna en like, kommentera, så ses vi här då. Jönköping och spelat in lite där. Det blev asnice. Så vi är på väg hem. Våran buss blev lite försenad. En timme försenad. Så ja, vi har som sagt suttit i en buss i typ 1,5 timme nu. Och sen ska vi hem. Det ta 2 timmar. Och vi satt den försenad. Men det är nice. För vi ska till Donken nu och käka någonting kanske. Så vi ses sen. Videon är sponsrad av Night Rush Casino, ett internetcasino där du kan spela på massa roliga spel som till exempel roulette eller något annat kul. På din första insättning kan du få upp till 10 000 gratis kronor, men kolla här, om du går in i beskrivningen på min video så kan du få upp till 20 stycken gratis free spins. Så är du över 18, spela, men är du under 18 så får du verkligen inte spela. Ja, ska inte du köpa det då? Ja, just det. Nej.